Tack för det. Och nu tror jag Jakob ska lära oss allt om paragraf 5-förordnanden. Eller hur, Jakob? Ja, det tänker jag vi har i en särskild övning möjligen. Hälso- och sjukvården. Hej! Varje år så dör hundratals nya ministrar i akut tråk. Och det här påverkar ju inte bara den ihjältråkade ministern utan får också närstående statsministrar att se riktigt töntiga ut. Men det finns botemedel mot tråk. Det bästa botemedlet är den lideballa ståuppklubben Under jord som har säsongspremiär den 17 september. Så gå in på www.underjord.nu och klicka hem lite bromsmedicin du också. Nu tycker jag vi tar och tittar på klippet igen. Hälso- och sjukvården. Wow. Det är bra grejer. Ska man dö på något sätt så är det inte på detta. Nej, verkligen inte. Vilken hjälte. Ja. Tänk om de hade gått på Under jord. Punkt nu.